Det är så mycket råpa, men först måste jag kolla. Rapio. Nu det kommer det vänta. Nu. Är så gott råpa. Jag undrar om min jävla YouTube-kanal är mer intressant i ert liv liksom. Skaffa ett liv för helvete. Trollala. Jävla trollar. Troll! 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 Ja, en som heter Troll. Oh, fan, vad roligt för dem. Nej, vill bli röv, vill bli bla bla bla. Rapa, rapa. Nej, det går inte nu. Ah, fuck, jag måste dricka mer cola för att jag ska rapa. Fuck off. Och häftigt att rapa, ja. Issa, jag ska ju röka. Kolla vilken häftig tändare. Kolla tändare. Ja, jag kan rapa när jag röker. Vi röker sig i telefonen. Nej, ont i fjollan. Det är väl klart ont i ryggen. Ja. Liksom, tack. Oh shit. Se här. Fan, skaffa istället ett egna jävla liv. Så för att kolla på min när vi dock är för helvete. Han gillar inte sanningen. Fuck, och nu går jag AFK bara för det här. Fuck. Jävla fjollor. Nu ska jag bara skicka i papperna till försäkringskassan och sjukpenning. Aj. Så de har retroaktivt tillbaka. Genom avancerade mikroskop såg vi de små hålen inne i tanden som kan orsaka ilningar. Genom att skapa ett hårt lager över hålen fick vi
Vad fan är det här? En fråga jag ofta får är, hur kan du veta så mycket? Ja, jag äter ju ganska mycket IQ-höjande diskrätter. Som fisken. Jag blir spooky! Kom igen! Tjena! Slåpa någon! Fygg jävlar! Nej, ärligt talat. Skaffa ett liv.